Lektion 1. Yogaavkoppling. Jag älskar att göra yoga. Det hjälper mig att slappna av och förbättra min flexibilitet. Det är fantastiskt. Jag har också funderat på att börja yoga. Du borde helt ge det ett försök. Det är så fördelaktigt för både kropp och själ. Jag har hört att det verkligen kan hjälpa till med stressavlastning. Exakt. Dessutom är de olika ställningarna bra för att stärka musklerna. Jag skulle kunna använda det i min dagliga rutin. Hur ofta tränar du? Jag försöker göra det några gånger i veckan. Det känns fantastiskt. Jag kanske går med dig. Det skulle vara fantastiskt att ha en yogakompis. Absolut. Låt oss planera en session tillsammans snart. Lektion 2. Resetips. Varje passagerare får ha en handväska för flygningen. Det är bra att veta. Jag är alltid orolig för att packa för mycket. Jag också. Det är en utmaning att få allt i en väska. Jag gillar att göra en lista innan jag packar för att hålla ordning. Det är smart. Jag borde börja göra det för att undvika stress. Det hjälper verkligen. Plus, det ser till att jag inte glömmer någonting. Jag kommer definitivt att prova det tipset för min nästa resa. Låt oss se till att dela reseråd när vi går vidare. Viss. Att resa är alltid bättre med bra planering. Lektion 3. Håll dig informerad. Det är viktigt att hålla sig informerad om aktuella frågor. Ja, låt oss fortsätta diskutera dessa ämnen regelbundet. Jag tror att kunskap är makt, särskilt i dagens värld. Absolut. Ju mer vi vet, desto bättre beslut kan vi fatta. Jag älskar att vi kan utbyta idéer och lära av varandra. Det håller våra samtal intressanta och meningsfulla. Låt oss göra det till en vana att diskutera något nytt varje vecka. Jag skulle älska det. Det hjälper oss båda att växa och förstå mer. Jättebra! Jag ser fram emot vår nästa diskussion. Lektion 4. Olika upplevelser. Området är mycket varierat om du kör några mil norr om Toronto. Ja, det är fascinerande att se olika kulturer och samhällen. Varje stadsdel har sin egen unika karaktär och charm. Jag älskar att utforska nya platser och lära mig om deras historia. Det är ett bra sätt att få kontakt med människor med olika bakgrunder. Jag håller helt med. Mångfald berikar våra liv på så många sätt. Låt oss göra en plan för att besöka några av dessa stadsdelar tillsammans. Jag skulle älska det. Det blir ett äventyr fyllt av upptäckter. Absolut. Jag kan inte vänta mig att uppleva allt med dig. Lektion 5. Vackra landskap. Nya Zeeland har många vackra landskap, åtskilda av en smal vattenkanal. Ja, det är hisnande. Jag har sett bilder på det fantastiska landskapet. Fjällen och stränderna ser ut som något ur en målning. Jag skulle gärna besöka och uppleva skönheten personligen. Det är definitivt på min reselista. Naturen där är otrolig. Vi borde planera en resa.
Det skulle bli ett oförglömligt äventyr. Jag kan redan tänka mig att vandra genom dessa fantastiska stigar. Och njut av den friska luften medan du tar in utsikten. Låt oss fortsätta drömma om våra framtida resor tillsammans. Lektion 6. Reseidéer. Ja, se till att bara ha ordentliga badkläder och dusch innan du går in. Finns det något annat du rekommenderar att du lägger till i vår resplan? Definitivt. Att besöka lokala marknader kan ge oss en smak av kulturen. Det låter kul. Jag älskar att upptäcka unika föremål och prova gatamat. Ja, och vi bör också överväga några utomhusaktiviteter för att njuta av landskapet. Vandring eller cykling kan vara ett bra sätt att se landskapet på nära håll. Jag håller med. Det handlar om att skapa minnesvärda upplevelser under våra resor. Och ju mer vi utforskar, desto fler berättelser måste vi dela senare. Exakt! Låt oss göra en lista över alla saker vi vill göra och se. Lektion 7. Kustäventyr. Har du någonsin funderat på att ta en båttur runt kusten? Wow, det låter som en otrolig upplevelse. Det finns så mycket att se från vattnet. Definitivt! Utsikten måste vara hisnande med vågorna och himlen möts vid horisonten. Jag kan föreställa mig den friska havsbrisen och ljudet av vatten som stänker. Det är ett unikt perspektiv som erbjuder ett helt annat sätt att uppskatta naturen. Dessutom finns det ofta intressanta djurlivsobservationer längs kusten. Exakt. Varje ögonblick på vattnet är fylld med spänning och upptäckt. Jag skulle gärna fånga dessa minnen med foton och berättelser att dela senare. Det finns verkligen så mycket att göra och varje äventyr bidrar till vår resa. Lektion 8. Kardiofokus. Jag har gjort mest cardio på sistone som att springa och cykla. Det låter jättebra. Cardio är så fördelaktigt för den allmänna hälsan. Ja, och dessutom har jag börjat integrera lite styrketräning också. Det är ett smart drag. Styrketräning kompletterar verkligen konditionsträning. Det hjälper till att bygga muskler samtidigt som uthålligheten förbättras, vilket är en win-win. Jag håller med. Dessutom håller det rutinen fräsch och spännande. Exakt. Jag älskar att byta saker för att hålla min motivation hög. Har du märkt några förändringar sedan du började den här nya rutinen? Definitivt. Jag känner mig mer energisk och min uthållighet har förbättrats avsevärt. Lektion 9. Reflektionstid. Jag tycker att tyst tid tillåter mig att reflektera över mina tankar och känslor. Det är underbart. Det ger dig tydlighet om vad som är viktigt. Ja, det är fantastiskt hur mycket vi kan lära oss om oss själva i dessa ögonblick. Jag håller helt med. Det är som en miniterapisession. Exakt! Jag kommer ofta på nya idéer under min tysta tid. Det är fascinerande hur våra sinnen fungerar när vi saktar ner. Har du försökt journalföra under din reflektionstid? Jag har. Att skriva ner saker hjälper mig verkligen att bearbeta mina känslor. Det är en bra idé. Jag kan börja journalföra också för ökad tydlighet.
Lektion 10. Recepthistorier. Vad sägs om att inkludera några personliga berättelser eller anekdoter med varje recept? Det skulle vara fantastiskt. Det ger en personlig touch till matlagning. Exakt. Att dela minnen gör recepten mer relatabla. Dessutom kan det inspirera andra att skapa sina egna berättelser i köket. Jag älskar den idén. Mat är ofta kopplat till våra livserfarenheter. Ja, det förenar människor på så meningsfulla sätt. Låt oss brainstorma några berättelser att inkludera med våra favoriträtter. Jag kan inte vänta. Det kommer att göra våra matlagningssessioner ännu mer speciella. Absolut. Kulinariskt berättande kan vara en vacker konstform. Lektion 11. Onlineförsäljningstrender. Det verkar som om onlineförsäljningen kommer att fortsätta att dominera marknaden. Ja, bekvämligheten med att handla online är svår att slå. Många föredrar att surfa hemifrån snarare än att gå till butiker. Exakt. Dessutom finns det ofta bättre erbjudanden online. Det är fascinerande hur företag anpassar sig till denna trend. Ja, och de använder sociala medier för att nå kunder effektivt. Jag tycker att det är viktigt för lokala butiker att ha en online-närvaro också. Jag håller med. Det hjälper dem att konkurrera i denna digitala tidsålder. Låt oss hålla ett öga på hur detta utvecklas under de kommande åren. Lektion 12. Ledarskap och uppoffring. Jag har inget att erbjuda annat än blod, slit, tårar och svett. Det är starka ord. Det visar ett verkligt engagemang för en sak. Ja, ledarskap kräver ofta stora uppoffringar och motståndskraft. Det är inspirerande. Ledare som ägnar sig åt kan motivera andra. Exakt. De sätter tonen för hårt arbete och uthållighet. Det är anmärkningsvärt hur mycket inflytande en beslutsam ledare kan ha. Jag tror att engagemang kan leda till förändring i samhällen. Absolut. Det är viktigt att ha ledare som verkligen bryr sig. Låt oss diskutera hur vi kan förkroppsliga dessa värden i våra egna liv. Lektion 13. Äventyrsplanering. Camping kan lägga till äventyret, men det är bra att ha hotellalternativ också. Det är sant. Båda upplevelserna erbjuder unika fördelar. Camping låter oss få kontakt med naturen på ett speciellt sätt. Och att bo på ett hotell ger komfort och bekvämlighet. Det är trevligt att ha en blandning av alternativ för olika stämningar. Exakt. Vissa dagar vill du ha äventyr och andra dagar vill du ha avkoppling. Låt oss planera en resa som inkluderar båda upplevelserna. Jag skulle älska det. Det skulle ge en spännande tillflyktsort. Definitivt. Vi kan njuta av det bästa av två världar. Lektion 14. Kulturell respekt. Ja, jag gjorde lite forskning för att säkerställa att jag respekterar deras seder. Det är verkligen viktigt. Att förstå kulturen gör stor skillnad. Absolut. Det visar respekt och uppskattning för deras sätt att leva. Jag håller med. Det hjälper till att bygga förtroende och rapport med andra.
Dessutom berikar det våra egna erfarenheter när vi lär oss om olika kulturer. Ja, det är fascinerande att se hur mångsidig vår värld är. Jag tycker att vi alltid ska sträva efter att vara kulturellt medvetna och känsliga. Definitivt. Det gör oss mer informerade och empatiska individer. Låt oss fortsätta utforska nya kulturer och lära av dem. Lektion 15. Ta med en bok. Det är en bra idé. Jag borde ha tagit med mig en bok för den här resan. Ja, en bra bok kan göra väntan så mycket roligare. Jag älskar att gå vilse i en historia när jag reser. Exakt. Det är ett bra sätt att fördriva tiden och koppla av. Måste komma ihåg att packa en bok nästa gång för säkerhets skull. Du kommer inte ångra det. Det ger en fin touch till varje resa. Plus, det kan utlösa intressanta samtal om någon frågar om det. Absolut. Böcker är ett bra sätt att få kontakt med andra. Jag kommer definitivt att göra det till en del av min resrutin framåt. Lektion 16. Marknadsföringsinsikter. Hej! Har du sett den nya marknadsföringskampanjen? Ja, det är ganska imponerande. De spikade verkligen måltavlan. Jag håller med. Det visuella och meddelandet är mycket engagerande. Det är fantastiskt att se hur de ansluter sig till sin publik effektivt. Jag tycker att de har gjort ett fantastiskt jobb med att förstå konsumenternas behov. Ja, och att använda data för att driva sina strategier är smart. Jag är nyfiken på att se hur den här kampanjen presterade de närmaste månaderna. Jag också. Det ska bli intressant att analysera resultaten. Låt oss fortsätta diskutera dessa trender när de utvecklas. Lektion 17. Barndomsminnen. När jag var spädbarn fick jag en trasdocka som var väldigt vanlig. Det låter charmigt. Ibland har enkla leksaker de bästa minnena. Ja, den var en enkel klänning, men det betydde världen för mig. Det är fantastiskt hur ett litet objekt kan ha så mycket sentimentalt värde. Absolut. Den dockan var min ständiga följeslagare under barndomen. Jag kan föreställa mig. Det måste ha varit tröstande att ha den i närheten. Det var det verkligen. Jag tror att dessa tidiga minnen formar vem vi är. Definitivt. Det är härligt att höra om din koppling till den dockan. Tack! Dessa minnen väcker alltid ett leende i mitt ansikte. Lektion 18. Förslagsöversyn. Hallå där! Jag har granskat förslaget och har några farhågor. Åh, verkligen. Vilka specifika områden är du orolig för? Jag märkte att vissa budgetberäkningar verkar lite optimistiska, vilket kan vara riskabelt. Det är en giltig punkt. Det är viktigt att se till att våra prognoser är realistiska. Exakt. Vi måste vara beredda på oväntade kostnader som kan uppstå. Vad tror du skulle vara en rimlig anpassning av budgeten? Jag anser att vi bör öka beredskapsfonden för att täcka eventuella överraskningar. Det låter klokt. Det är bättre att vara säker än ledsen i dessa frågor. Håller med.
Låt oss göra dessa ändringar och sedan presentera dem igen för godkännande. Lektion 19. Bidrag till utveckling. Jag tror att vi alla har någon form av livserfarenhet för att bidra till bistånd och utveckling. Absolut. Våra unika perspektiv kan berika diskussionen och lösningarna. Det är viktigt att utnyttja våra färdigheter och kunskaper för det större bästa. Ja, varje litet bidrag kan göra en betydande inverkan över tid. Jag tror att samarbete är nyckeln till att ta itu med de utmaningar vi står inför. Definitivt. Att arbeta tillsammans förbättrar vår effektivitet och räckvidd. Låt oss brainstorma hur vi bättre kan utnyttja våra styrkor i detta projekt. Bra idé. Det ska bli spännande att se vad vi kan åstadkomma tillsammans. Jag ser fram emot att göra en positiv skillnad. Lektion 20. Tidningsavsnitt. Jag älskar att läsa resultaten för många spel och tävlingar i sportavsnittet. Det är alltid spännande. Det håller dig uppdaterad om dina favoritlag. Exakt. Men jag tycker också om underhållningsdelen i tidningen. Ja, det är fascinerande att se vilka filmer och program som trender. Jag gillar att upptäcka nya utgåvor och kommande evenemang i det avsnittet. Det är ett bra sätt att planera helgaktiviteter eller filmkvällar. Har du sett några bra filmer nyligen som presenterades? Jag tittade på några av de nyare. Jag kan inte vänta med att dela mina tankar. Låt oss jämföra anteckningar och planera en filmkväll snart. Lektion 21. Nysningsetikett. Häromdagen nysade någon precis framför mig utan att täcka munnen. Åh nej, det är så oförskämt. Det är viktigt att utöva god hygien. Jag höll bara andan en sekund och försökte undvika bakterier. Det är ett smart drag. Det är alltid bättre att vara försiktig i sådana situationer. Absolut. Jag tycker att vi alla borde vara mer uppmärksamma på hur vi nyser. Ja, en enkel gest som att täcka munnen kan förhindra spridning av sjukdom. Exakt. Det är del av att vara hänsynsfull mot andra offentligt. Låt oss påminna varandra om att träna goda vanor, särskilt under influensasäsongen. Bra idé. Det handlar om att hålla alla friska och säkra. Lektion 22. Samarbetsutmaningar. Jag tror att samarbetet kan drabbas om kommunikationen går sönder. Det är en bra poäng. Tydlig kommunikation är avgörande för framgångsrikt lagarbete. Ja, utan det kan missförstånd leda till frustration bland teammedlemmarna. Exakt. Vi måste se till att alla är på samma sida. Jag tror att regelbundna incheckningar kan hjälpa till att upprätthålla öppna kommunikationslinjer. Det är ett bra förslag. Det skulle göra det möjligt för oss att ta itu med eventuella problem tidigt. Låt oss implementera den strategin i vårt nästa projektmöte. Jag är allt för det. Att säkerställa ett effektivt samarbete leder till bättre resultat. Absolut. Tillsammans kan vi åstadkomma så mycket mer. Lektion 23. Förblindad av ljuset. Jag gick ner på gatan när plötsligt hela mitt ansikte kändes som om det träffades av något intensivt.
Först visste jag inte vad som hade hänt. Det var som om världen omkring mig hade försvunnit. Jag minns att jag kände mig helt blind, oförmögen att se någonting, och det var ganska skrämmande. Det måste ha varit en surrealistisk upplevelse, att försöka förstå vad som hände i det ögonblicket. Jag med ett hjärta rusade när jag fumlade för att återfå mina sinnen och undrade om jag någonsin skulle se klart igen. Den typen av desorientering kan vara överväldigande. Det är som att kastas in i en annan verklighet. Efter några ögonblick började jag anpassa mig och långsamt började ljuset filtrera tillbaka in i min syn. Den lättnaden måste ha varit otrolig. Att återfå synen kan kännas som en andra chans. Exakt. Jag tog ett djupt andetag, tacksam över att se de välbekanta sevärdheterna runt mig igen. Lektion 24. Lokal smak. Jag har funderat på hur viktigt det är att fördjupa mig i den lokala kulturen när jag reser. Absolut. Att prova lokal gatamat är ett av de bästa sätten att uppleva en plats autentiskt. Jag minns den här marknaden där doften av kryddor fyllde luften och fick min mun att vattna. Det låter härligt. Att interagera med leverantörerna ger en personlig touch till upplevelsen. Ja, de delar berättelser och recept som ansluter till hjärtat av samhället. Det är som att smaka på kulturens historia och traditioner i varje bit. Exakt. Varje maträtt berättar en historia och jag älskar att upptäcka de unika smakerna i olika regioner. Och är det inte underbart hur mat kan föra människor samman och skapa minnen som varar livet ut? Absolut. Jag lämnar alltid med en känsla av uppfyllelse och en önskan att utforska mer. Lektion 25. Kreativ resa. Jag är säker på att du kommer att skapa fantastisk konst, särskilt när du låter fantasin sväva. Tack. Jag tror att det är lika viktigt att njuta av processen som den sista biten. Det är så sant. Glädjen att skapa kan vara otroligt uppfyllande och befriande. När jag fördjupar mig i konsten tappar jag ofta koll på tiden, helt uppslukad i ögonblicket. Det djupa fokuset gör att din kreativitet kan flöda fritt, vilket leder till oväntade resultat. Exakt. Varje penseldrag känns som ett nytt äventyr som väntar på att utvecklas. Och att dela den processen med andra kan inspirera dem att utforska sin egen kreativitet. Ja, konst har ett unikt sätt att ansluta människor genom delade upplevelser och känslor. Det är en vacker cykel där uppmuntran leder till mer kreativitet och inspiration. Lektion 26. Prioritera egenvård. Jag har funderat på hur viktigt det är att prioritera egenvård i våra livliga liv. Det är verkligen positivt. Att ta tid för oss själva kan göra en enorm skillnad i vårt välbefinnande. Absolut. Jag har börjat avsätta stunder varje dag bara för att koppla av och ladda. Hur har dessa förändringar påverkat ditt liv? Jag känner mig mer energisk och fokuserad, redo att ta itu med vad som än kommer min väg. Det är fantastiskt hur bara lite egenvård kan förändra vårt perspektiv och humör. Jag tycker jag är mer produktiv och kreativ när jag tar dessa pauser. Och det är en bra påminnelse om att vi förtjänar att ta hand om oss själva också. Exakt. Det är viktigt att lyssna på våra behov och svara med vänlighet.
Lektion 27. Natursköna resor. Tåg är ett så bekvämt sätt att resa, särskilt för de natursköna utsikterna längs vägen. Jag håller helt med. Det är något magiskt med att se landskapet förändras utanför fönstret. Det är som en rörlig bild som fångar naturens skönhet i varje ram. Dessutom erbjuder tåg ofta en komfortnivå som gör resan trevlig. Och låt oss inte glömma hur mycket lättare det är att flytta runt på ett tåg jämfört med ett plan. Ja, du kan sträcka benen, gå runt och till och med ta ett mellanmål när du vill. Bussar är ett annat alternativ, även om de kan vara lite mindre lyxiga. Det är sant, men de tar dig ofta till platser som tåg inte kan nå, vilket är en unik upplevelse. Varje transportsätt har sin charm och att utforska dem alla kan förbättra dina resor. Lektion 28. Värderade minnen. Ja, jag har en hel låda med dem, fylld med värdefulla minnen från mitt förflutna. Det låter underbart. Det är fantastiskt hur konkreta föremål kan ha så djup betydelse. Varje objekt berättar en historia, påminner mig om de människor och ögonblick som formade mitt liv. Jag känner så om mina egna minnessaker. De ansluter mig till min historia. Exakt. Att titta igenom lådan känns som att ta en resa tillbaka i tiden. Det är som att återuppleva de omhuldade upplevelserna. Känna alla känslor igen. Och att dela dessa berättelser med andra gör dem ännu mer speciella. Ja, det är ett sätt att hålla våra minnen levande och förmedla dem. Jag älskar tanken på att skapa nya minnen att lägga till den samlingen i framtiden. Lektion 29. Skuggor och åska. När jag lyssnade på åskens smurrande tittade jag runt i mitt rum och kände en kyla. Skuggorna var djupa och mörka, vilket skapade en kuslig atmosfär som gjorde mig orolig. Det var fascinerande hur stormen utanför förvandlade stämningen i mitt utrymme. Ja, hur naturen kan framkalla så starka känslor och reflektioner i oss. Jag kände en blandning av spänning och rädsla, undrade vad stormen skulle ge. Dessa stunder kan vara både spännande och oroande, eller hur? Definitivt. Det är en påminnelse om naturens kraft och oförutsägbarhet. Och ändå finns det en viss skönhet i att se en storm utvecklas från hemmets säkerhet. Jag håller med. Det ger oss tid att tänka och uppskatta lugnet när stormen passerar. Lektion 30. Mysig läskropp. Jag älskar den mysiga atmosfären på denna plats. Det känns som en perfekt flykt från världen. Absolut. Det kurerade urvalet av böcker inbjuder dig att utforska nya idéer och berättelser. Varje hörn har sin egen charm, vilket gör det till en bra plats att förlora dig själv i en bra bok. Det är underbart hur ett utrymme kan inspirera kreativitet och avkoppling samtidigt. Ja, jag hamnar ofta vilse i sidorna och glömmer allt annat. Dessa stunder av tyst reflektion är så värdefulla i våra livliga liv. Och komforten med en varm dryck gör upplevelsen ännu roligare. Det är som att skapa en liten fristad för oss själva, fylld med kunskap och äventyr. Jag kunde tillbringa timmar här, bara läsa och njuta av atmosfären. Lektion 31. Präriens liv.
Har du någonsin undrat hur indianerna i prärieregionerna levde sina liv? Ja, jag tycker det är fascinerande att de främst var beroende av jakt, fiske och insamling för sin överlevnad. Exakt! Deras färdigheter inom dessa områden var avgörande för att trivas i en så stor miljö. Det är imponerande hur de utnyttjade alla delar av djuren de jagade. Ingenting gick till spillo. Och fiske var också avgörande. Floder och sjöar gav dem en konsekvent matkälla. Absolut. Att samla vilda frukter och växter gav variation i deras dieter och var avgörande för närning. Kan du föreställa dig lagarbete som är involverat i dessa aktiviteter? Familjer och stammar måste ha arbetat nära tillsammans. Ja, samarbete var nyckeln. De delade kunskap om marken och resurserna, vilket säkerställde att alla gynnades. Det är anmärkningsvärt hur deras livsstil var så djupt kopplad till naturen. Lektion 32. Flygtid. Det är jättebra. Jag vill inte missa mitt flyg. Oroa dig inte. Du har gott om tid. Flygplatsen ligger bara en kort bilresa bort. Är du säker? Jag vill verkligen inte rusa igenom säkerhetskontrollen. Absolut. Vi har en timme kvar innan ombordstigningen börjar. Tänk att jag nästan glömde pass. Det hade varit en katastrof. Det händer med de bästa av oss. Kom bara ihåg att dubbelkolla dina väskor. Bra poäng. Jag ska se till att jag har allt jag behöver. Och slappna av. Du kommer att vara på väg innan du vet ordet av det. Tack för att du håller mig lugn. Jag uppskattar det verkligen. Lektion 33. Språkbarriärer. Du vet, vissa destinationer hade lokalbefolkningen som inte talade engelska alls. Verkligen. Det måste ha gjort kommunikationen svår. Det gjorde det först, men grundläggande fraser hjälpte mycket. Det är intressant. Vilka fraser lärde du dig? Enkla sådana som hej och tack gick långt. Jag kan se hur det skulle bryta isen med lokalbefolkningen. Exakt! De uppskattade ansträngningen och det öppnade samtal. Det är en bra strategi för resenärer. Definitivt. Det gjorde upplevelsen mycket roligare. Lektion 34. Modeval. Du bör överväga att prova en omlottklänning. De är så mångsidiga. Verkligen. Jag har hört det, men jag har aldrig provat den. Du skulle bli förvånad över hur smickrande det kan vara för alla kroppstyper. Det låter lovande. Är de också bekväma? Mycket. Du kan klä dem upp eller ner för alla tillfällen. Det är precis vad jag behöver för min kommande resa. Dessutom är de lätta att packa, vilket är en bonus. Jag älskar det. Mindre krångel när du reser är alltid bra. Definitivt. Låt oss planera en shoppingresa snart.